deras karriär läge med ingen mindre än Hammarby IF. Mycket varmt välkomna tillsammans. Vi ska starta ett karriärläge med siffror. Vi har en jättemissmärkad sängen, vi har en rivträff från någon som är 95, kan fortsätta några lägen. Men det är mycket känslor som blir så här nu. Vi tryckte inte in någon tredje spelare, men det är lite